Hur får man stå nu, Pernilla? Där. Där. Den här får inte hamna i bild. Nej. Då får man stå bakom pelaren här, som Peter sa. Det betyder att allt kul får ni vänta med att se sen när filmen kommer. För den är bakom pelaren där borta. Ja, det är Jens. Och sen har vi en annan Jens någonstans. Ja, ni fattar. Rullar det? Börja! Det är jättespännande. Bakom pelaren var det så spännande som man höll på att dö. Ni får ju se vad som händer när filmerna kommer på DVD. Scenen i manuset var 3 sekunder. Det blir lite längre när vi filmar, för det är så roligt. Vad säger du, Annika? Jag har inga åsikter. Vad är det nu? Blodiga fingeravtryck i skripta pärmen. Only on Johan Falk. Det är jag. Då ser ni att faktiskt jag är här på rymmet. Det är borta. Där. Och den bilden tagen. Har du ingen bild på dig då, Pernilla? Nej. Säker? Ja. Hon svarade lite för snabbt där, det hörde ni, va? Ni fattar lite av miljön här. Det är spännande. Ja, de som tittar på här bakom filmen, de fattar lite av miljön när man ser det här. Ja. Spännande. Får man gå och hyra filmerna sen, får man se vad det egentligen handlar om allting här.